Idag så ska jag ge mig mot San Francisco. Just nu är vi i Clovis. Ska vi åka till San Francisco? Eller jag tror vi skulle stanna i... vi skulle göra någon... Stanna någonstans, sova. Jag har ingen aning egentligen. Men ni får helt enkelt bara hänga med oss. Nu ska vi bara gå runt och chilla lite och gå runt och kolla lite här i Monterey. Jag vet inte vad det är så här. Kamera då. Vänta, här. Kasta inte. Håll. Så. Den är inte så blyg. Är det jobbigt, pappa? För det är roligt. Det är inte så läskigt. Åh. Vill du ha söten? Och ta betalt för att titta på dem alltihopa. Kan du så här släppa lite mina ben? Tappa kameran när du hänger så där. Nu har vi gått och sett sälar. Thank you.
Nu sitter jag inne på Starbucks och har tagit en double chocolate Nu har jag tagit en double chocolate brownie och en varm choklad. Nu är vi framme på hotellet och vi ska gå till en affär och vi ska gå till en mataffär och handla lite och äta. Häng med. Vad gör du? Hoppas att ni har haft kul och hängt med på den här dagen. Vi ses imorgon igen.